Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Oliver, först och främst varmt välkommen tillbaka till Örebro får man säga. Tackar. Precis avklarat ett jobbigt 20-minuters test här. Hur känns det att vara på plats? Nej, men det är roligt att vara här och fått en liten rundtur på omklädningsrummet och allt sånt här. Och sen gjorde vi ett litet test där som var jobbigt. Direkt i klorna på Mattias Mattsson. Du har valt att skriva på för 2 år med Örebro Hockey. Berätta om beslutet att skriva på för Örebro. Nej, men det kändes bra. Vi har haft lite snack under en lite längre tid. Så det kändes sen att det kändes bra. De verkar tro på mig och jag vill ta chansen här och bevisa att jag kan spela på den här nivån. Du hade U16-året här i Örebro, sen blev det flytt till Karlskoga. Hur har tiden i Karlskoga varit? Nej, jag har varit helt underbar, vill jag säga. Det finns inget att klaga på. Jag har fått spela mycket och har trott på mig där borta. Det har gått riktigt bra. Jag är nöjd med valet att jag gick dit. Steget till SHL nu då, vad har du för förväntningar på att komma till Örebro och spela i SHL? Ja, men så höga förväntningar på mig själv att jag ska kunna ska komma in och prestera, bidra med det jag kan. Och såklart vill man att laget ska gå bra, vi ska väl ta slutspelsplats. Familjen här i Örebro och du själv uppvuxen i Kumla, alla glada över att du äntligen kommer tillbaka till Örebro? Ja, men lite så är det också, att bli lite närmare och kolla på hockey och känner mycket folk här i Örebro och Kumla, och så vi har ju mycket bekanta här när omkring, så det är roligt. Men du har haft kvar lägenheten här i Örebro trots att du har spelat i Karlskoga? Nej, jag har ju bott i Karlskoga 6 år, men jag flyttade hit i början av april. Hur många i laget känner du då sedan tidigare? Jag tänker naturlig koppling med Bengtsén, och jag vet att du även känner några grabbarna sedan tidigare. Jag känner ju Max som var hos oss och Pilö och sen Glenn innan. Sen annars är det nya ansikten. Men man känner ju ändå flesta då. Härligt Oliver, vi är jätteglada att ha dig här och vi ser fram emot att säsongen ska dra igång. Ja, men det ska bli riktigt kul där. Tack så mycket. Tack.